Jättevälkomna. Henrik Boavi heter jag och jag jobbar på EduPlanet. Vi är representant för 80 olika college och universitet runt om i hela världen. Och i USA har vi ett 20-tal college som vi jobbar med. Som det står så tänkte jag prata om Kalifornien och lite om New York. Det blir ganska mycket fokus på Kalifornien. Jag får med New York också. Helt enkelt därför att det är väldigt många som är intresserade av att plugga där. Jajamensan. Kör vi igång här. Kalifornien. Ja, vad är det som lockar dit? Jo, det är ju faktiskt den tredje största delstaten och den folkrikaste i USA. Och det är någonting som märks när man tittar på hur många studenter som läser överhuvudtaget. Så är Kalifornien den staten som är mest populär bland studenter att läsa i faktiskt. Och vad lockar där? Ja, medelhavsklimat. Det är ett väldigt behagligt året runt klimat. Norra Kalifornien är lite svalare såklart, men mellersta och södra brukar anses som ha det bästa klimatet i USA, säger många. Så det är varmt även på vintern, vilket uppskattas av oss svenskar. Huvudstaden heter Sacramento, inte Los Angeles eller San Francisco. Och största staden, mest kända, är såklart Los Angeles med 4 miljoner invånare. Det är en väldigt stor stad. Santa Monica är en stad som ligger, eller det är en del av Los Angeles kan man säga. Det ligger precis vid havet, vid kusten. Och där bor det 91 000 människor, lite drygt. Så det är inte någon stor stad så. Men man känner verkligen att åker man från Santa Monica till Los Angeles så känner man inte riktigt att man åker in i LA. Utan det är liksom mer som en förort som har vuxit ihop. Men ändå är det en separat del. Santa Barbara, ungefär lika många invånare och någonting helt annat. Det ligger en och en halv timme norr om Santa Monica eller LA. Och det är en stad, separat stad helt enkelt. Vad Kalifornien är känt för? Man skulle kunna skriva massor med saker här. Men framförallt musik, film, tv, IT, teknik, jordbruk, utbildning, turism. Väldigt populärt. Det är ju en av de, som jag sa, staterna som har flest turister från andra länder helt enkelt. Och det lockar. Bilden på bilen där och solsprännen är lite signifikativt för just Kalifornien. Det är mycket easy going life. Havet är alltid nära. Och ja, det lockar oss svenskar. New York har jag inte nämnt där, men New York är ju en jättestor stad. En av världens största städer. Drygt 10 miljoner invånare. Jag kommer komma in på det sen. Det är ju framförallt pulsen och internationella staden. Hela den känslan Manhattan. Det är det som lockar till New York. College och universitet i Kalifornien hoppar vi in på. Jag ska fokusera lite på Santa Barbara och Santa Monica. Och så småningom Berkeley College. I New York, men jag vill även nämna de här collegen, för de är ganska populära och sådana college som vi tycker funkar väldigt bra för svenska studenter. Thomas Santa Barbara City College så har det blivit vald till USAs bästa City College 3 år i rad. Så att det funkar överhuvudtaget superbra och vi svenskar gillar både Santa Barbara och Santa Monica väldigt mycket. Rent geografiskt. Här ligger LA. Det är ju inte världens bästa karta här för de som sitter längst bak. Men här är Kalifornien. Mexiko här. Här är LA. Där ligger Santa Barbara. 1,5 timme. Här uppe ligger San Francisco och San Jose. Och några andra universitet. Här nere ligger San Diego. Musicians Institute ligger i LA. Los Angeles College of Music ligger också här om man nu vill läsa musik. San Diego State University där. San Jose State. Foothill de Hansa här uppe. Santa Monica där och Santa Barbara där som jag nämnde. Sen har vi ett gäng andra städer också. Men det skulle ta flera timmar att prata om hela USA. Så att vi fokuserar lite på det här. Community College. Ett statligt college helt enkelt som
Vad är det, varför är man intresserad av det och vad erbjuder de som gör dem så attraktiva? Ja, det är många saker. Det är en kombination av att de har ett väldigt brett kursutbud. Man kan läsa allt mellan himmel och jord i princip. Och det i kombination med hela setupen med, de ligger oftast på attraktiva lägen. Santa Monica, Santa Barbara vid havet, riktiga campusområden med en skön känsla, en riktig studentkänsla. Kurserna som de har är relativt, det är låga kursavgifter får jag säga. Om man jämför med att läsa på andra ställen så har Community College en prisnivå som är betydligt lägre än andra universitet och college för den delen i USA. Och det gör det möjligt att få ihop ekonomin om man läser det här på ett bra sätt. Mindre klassstorlekar, gott akademiskt rykte. De får inte kalla sig för Community College om de inte uppfyller vissa krav, kan man säga enkelt. De har ofta väldigt många internationella studenter som lockas av det här. Så att har man läst på ett community college och kommer hem med en intyg och diplom och certifikat och examen och vad det nu är, så är det någonting som står sig ganska väl. Någonting som också är bra är att de är transferförberedande. Det är lite krångligt att förklara. Men på ett community college läser man i regel upp till max 2 år, vilket är halvvägs mot en filosofikandidat eller en bachelor som det heter. Och vill man läsa från år 3 och 4, det vill säga fortsätta på en bachelor, då transfererar man till andra college. Och då gäller det att de här college som du läst på först, att de har någon typ av samarbete, att de kan hjälpa till i det själva flytten. Och det är det så kallade transferförberedande. Och det har Community College, till exempel till UCLA, UC Berkeley, University of Southern California, San Jose State University, med mera. Sen en punkt som är ganska väsentlig, det är den här. Vad kan man läsa? Ja, study abroad är så här allmänt begrepp. Det är ett begrepp som innefattar att man oftast läser en kortare period. Man läser en termin eller ett år. Och man läser en mix av kurser väldigt ofta. Vissa kurser är obligatoriska, andra kan man välja till lite grann. Det är ingen djupare specialisering, men det ger en möjlighet att få prova och läsa på college. Och prova olika ämnen och känna efter lite grann hur det känns och vad man blir mer intresserad av. Sen kan man fortsätta vidare från semester, betyder ju det är samma sak som termin. Kan man fortsätta till att läsa 2 terminer, det vill säga 1 år. Stopp och sen åka hem. Och så har man fått utlandserfarenheten. Eller fortsätta vidare mot en associate degree som är 2 år som jag sa. Och då har man ju fokuserat på en major, alltså ett huvudområde. Och man kan även i vissa fall läsa på några av de här så kan man läsa bachelor, det vill säga kandidatexamen. Annars så hoppar man då via transfer till de här andra universiteten som man kan vara intresserad av. Yes, Santa Monica College. Jo. Hur funkar det? Vad är det? Som jag sa, en del av LA, fast det är ett riktigt samhälle. Och på de 100 000 knappt så är det 30 000 studenter. Uppdelade på några olika campus. 2700 internationella. Så det är otroligt mycket studenter från alla möjliga delar av världen. Det här är ett av de mest populära collegen worldwide. Ja, det blir en väldigt härligt mix. Och som jag sa tidigare så kan man läsa kortare program, det vill säga study abroad. En study abroad termin eller en associate. Det är standard. De har några bachelorprogram inom design, till exempel grafisk design vet jag. Men det är framförallt upp till 2 år. Ämnen, ja. Jag ska inte rabbla allt det här, men ni ser ju här. Det är allt från business till mer estetiska ämnen som dans, film, grafisk design, nämnde jag, historia. Vad är det mer? Ja, det är en mix av musik, psykologi, egentligen allting. Så att kurskatalogen är så här. Så man kan verkligen botanisera och prova på de sakerna man tycker känns lite mer intressant. Vilket är en av fördelarna med att läsa på ett community college. Då. Fritid.
Ja, det är ju kopplat till ofta havet, strand. Det finns jättemycket både för bad, surfing, sport, shopping, om man nu är intresserad av det, friluftsliv, uteliv, farmer markets och inte minst studentföreningar och klubbar. Man kommer dit, det är 2700 internationella studenter. De allra flesta är medlemmar i en internationell studentförening. Antingen en svensk eller en internationell eller någonting annat som är mer specialiserat på något område om man har ett intresse. Så det är inga problem att sysselsätta sig, snarare tvärtom. Det blir en verklig... Man har jättekul på fritiden och sen så när man är i skolan under lektionerna, seminarierna, så har man hela det utbudet också. Och utbytet. Så det finns supermycket att göra. Närhet, ja. Det ligger vid beachen 5 minuter. Beverly Hills 20. Hollywood 25. Malibu 30 minuter. Flygplatsen LAX i Los Angeles är bara 20 minuter. Och en och en halv timme till Santa Barbara ungefär. Så det är ett väldigt bra geografiskt läge. Santa Barbara City College. Det känns ganska kul att ha både Santa Monica och Santa Barbara, för till vissa delar är de väldigt lika. När det gäller man kan läsa lite hur det funkar med att vara student där, ganska lika. Det är 20 000 studenter här, 1100 internationella. Så att det är väldigt stor impact från de internationella studenterna också. Man känner att man är bland många studenter som dels amerikanska studenter men också från andra länder, vilket gör att det blir jättekul. Programmen, det är i princip liknande kurslängder som i Santa Monica. De fokuserar på upp till 2 år. Men man kan också på vissa program läsa lite längre. Men det är framförallt upp till 2 år. Eller, ja, och ännu mer fokus på en study abroad-termin. 1 eller 2 terminer. Och ämnena, ja, ni ser ju här, det finns jättemycket. I princip lika mycket som i Santa Monica. Fritiden, ja. Med risk att bli tjatig, lite lika Santa Monica. Det är naturen, havet. Du har ju, om man är intresserad av vingårdar och sånt, så finns det i närheten. Friluftsliv, studentliv, sport, studentföreningar och klubbar för studenter. Så där är det ganska lika. Men stora skillnader mellan Santa Barbara och Santa Monica är framförallt att det här är en stad, en separat ort helt enkelt. Det är inte en del av Los Angeles. Så vill man komma till lite mindre, lite mer personligt, då skulle jag rekommendera det här. Inte lika hetsigt som det kan vara i närheten av LA. Så det är väldigt bra, 2 olika alternativ med samma typ av kurser och uppsättningar, men lite olika setups på städerna. Så man kan jämföra och känna efter vilket känner jag mest för. Närheten, ja, det ligger ju precis vid beachen där, så det är ju supernära. Stearns Wharf, 3 minuter Santa Barbara Zoo, om man är intresserad av det. Bara 7 minuter. Santa Barbara Airport, de har en liten flygplats. Annars åker man ju buss mellan Santa Barbara och Santa Monica. Eller tåg. Los Angeles är 1,5 timme, så det är ganska nära. Jag hoppar in på ansökan här. Innan jag kommer in på New York lite grann. Det är superenkelt och får jag säga väldigt låga krav för att kunna läsa. Den stora skillnaden mellan att läsa utomlands på högskolenivå jämfört med att läsa i Sverige, det är att det är ingen konkurrens mellan studenterna om platserna. Utan man ansöker utifrån vissa krav. Man ska ha en gymnasieexamen. Man ska ha en engelska betyg som är godkänt. Har man inte lågt betyg i engelska så kan man faktiskt få börja med en liten språkkurs. Man gör ett språktest innan man börjar där. Så att det är lätt att komma in och inga problem att få en plats. Under förutsättning att man söker i tid. Och det gör man inte ett halvår innan utan gör man kanske 4 månader innan. Och överhuvudtaget så är det som jag sa, det är ett helt annat system än att läsa i Sverige. Sen är det vissa saker man ska skicka. Man ska skicka in slutbetyget, en application fee på knappt 700 kronor eller 500 kronor. Passkopia, personligt brev på Santa Monica och på Santa Barbara är valfritt. Och sen så ska man också, precis som på alla ställen i USA, för att få ett studerandevisum
Det vill säga få tillstånd att åka in i landet och att kunna få studera där, så krävs det att man kan visa upp att man har finansiella tillgångar på 27 000 eller 25 000 dollar. Ja. Ja. Du behöver inte samma visum då, så att jag tror inte det faktiskt. Jo, och det här kan ju låta avskräckande, men vad fasiken, nu ska vi säga. Men det är så här, de här summorna här, en del av det är studiemedel från CSN, som är ganska mycket. Så att man kommer bara visa att man har några tillgångar utöver det. Men det här är inte frågan om man gör av med de här pengarna, utan det här är bara för att visa att man har den här ekonomin, nu ska vi säga. Ja. Det kan inte funka här. Skitsamma. Så att det är någonting vi hjälper till med. Det gäller för alla helt enkelt. Då. Yes. Berklee College i New York. Hur funkar det och vad är det? Jo, 9000 studenter. 1000 internationella. Så det är väldigt internationellt där också. Och det är ju en verkligt stor stad. Här kan man läsa alla tre delar. Termin, associate eller bachelor. Så det finns alla stegen. Ämnen, de fokuserar lite mer på vissa ämnen, men de har väldigt bredd. Det är business och businessrelaterade, accounting, marketing, finance, health service, IT, interior design, management, fashion business, legal studies och graphic design. Så de har lite design och business. Det är väl de bitarna som de är stora på. Sen vet jag att de även har history till exempel och liberal arts om man är intresserad av det. Varför åker man dit? Världsmetropol. Det är ett högt tempo med mycket av allting. Ofta finns de som vill till New York, de har en idé. Jag vill till New York. De kanske har varit där tidigare, älskar staden. Men de vill verkligen dit. Och jag har tagit med det här colleget därför att jag tycker att det här är ett college som funkar fantastiskt bra för svenska studenter. Vi får ganska mycket frågor om det. Det är ett av de bättre college i New York och ett av de college som har en bättre prissättning än många andra. Så att man kan få ihop det om man åker hit. Vilket är positivt. Så jag verkligen rekommendera Berklee College om man vill till New York. Nu ska vi dra kurskostnader. Jag sa tidigare att det finns alla möjligheter att komma in. Det är pluskontot. Minuskontot är att studera utomlands är att man får betala för kursavgiften. Och då funkar det så att om man läser på Santa Monica eller Santa Barbara så kostar en, alltså då läser man study abroad en eller två terminer. Det är ungefär 40 000 kronor per termin, det vill säga 80 000 sammanlagt. Läser man ett degree program, vad det är associate eller bachelor, då är det 10 000, då är det cirka 50 000. Läser man här, det här är lite missvisande, det här är deras officiella priser. Det är 105 000, så betydligt dyrare. Och ändå där, definitivt. Men de har ändå relativt prisvärda jämfört med många andra college. Men det är så här, som svensk student så får man ett scholarship i regel. Och då sjunker den kostnaden med cirka 30 000. Så att det ligger någonstans ungefär 150 000 för att läsa ett år eller 75 för att läsa en termin. Och degree programs, det är samma prisnivå där helt enkelt. Då. Hur får man ihop det här då? Jo, studiemedel från CSN. Det här är unisont för hela världen kan man säga. Så det kan ni komma ihåg. Då funkar det så att en lån är öronmärkt för kursavgiften. Då kan man låna upp till 340 000, det är maxbeloppet för att få studiemedel. Och då kan man fördela det på 6 år eller på färre år. Man kan läsa på 1 år och då är det en tredjedel av det som gäller som maximalt belopp. Är det 3 år, då är det 3 gånger 1/3, det vill säga den summan. Läser man 6 år, då är det den summan. Till det har man varje månad en lånedel och en bidragsdel. Det är sammanlagt 12 000 kronor. Det kan ni komma ihåg att kan man lösa boendet och maten och allt och nöjen för 12 000 kronor, då klarar man sig där. Vad gör vi? Vi hjälper till med frågor, vägledning, visumansökan, ansökan till skolan såklart. Vi har inga avgifter utan vi finansieras genom att om man börjar läsa på skolan så får vi en ersättning från colleget. Försäkring,
Massa olika saker. Framför allt så, om ni kommer till oss och säger, jag är intresserad av att läsa det här. Jag tror att den här typen av ort skulle passa mig. Då kan vi plocka fram det college och det programmet som bör passa er. Och försöker vi hitta någonting som funkar. Så att ja, det är mycket, mycket frågor och tips också helt enkelt. Ja, tack så jättemycket. Ha det så bra, lycka till med allting.